Ciao Antonio, buongiorno, vi aspettiamo, su, nu kör vi. Förresten har vi pratat med 100. Han har... Nu har han känslomässigt. Han har gjort ett spel som heter Oj. Ja, men jag video nu till IOTV. Tips mig! Oj! Hur länge har du varit så här? Ja, jag hantar att korvar ska vara så himla speciella. De är till och med viktigare än mig. Inte alls. Jag har ont i nacke, huvud och rygg. Så jag vet inte varför jag spelar en sån. Jag gör det för YouTube. Imorgon är midsommarafton, så dock gör jag säkert det. Och jag hoppas att ni kommer leta mig nästa klipp som jag gör. Jag fick det tipset på en bille här just nyss. Snälla, skriv inga dumma kommentarer om det klippet som jag kommer göra. Det var snällt. Jag blir så irriterad. Det ska ni veta. Jag är så himla irriterad. Så himla irriterad. Så himla irriterad. Byte kom. Byte grej på mig här. Thank you.
jag ska ta. Så nu. Whatever. Sluta nu. Så då säger jag hej då. Ciao.